Nadja var min första barn. Jag var ung och hoppade in i ett förhållande. Det blev en flicka och jag var glad. När Nadja hade blivit 1 år var vi ofta ute tillsammans. Vi besökte en park inte långt från vårt hem och hon hade just lärt sig att gå. Jag busade med henne och märkte att andra föräldrar vände sig om. Det var en tid då livet begärde mycket av mig men gav inget tillbaka. Vi skildes åt och endast minnen blev kvar. En morgon vaknade jag för mina drömmar låt mig inte sova. Min kropp var svettig men jag var glad. Jag drömde om Nadja och hennes ansikte gnuggade mot mitt efter att vi inte hade träffats på längre. Håret hade blivit en aning längre, ljusare, ögon lika blåa och kinderna runda. Det påminde mig om hennes mamma. Sådana tillfällen hände mig inte längre så ofta och Nadja frågade varför vi inte träffades längre. Det var samma ansiktet jag tvingades lämna. Min dröm skrämde mig så att jag vände mig mot väggen, försökte somna om och Nadja kröp därefter in till mig. Nadja var en liten flicka som fortsatte att finnas i mina tankar. Hon hade vuxit och blivit stor som barn vanligen gör. År efter år saknade jag henne. Jag var upptagen med mig själv i en tid som bara rusade framåt. Sår som långt efter blödde påminde mig om allt. 1971 lämnade jag mitt land Kroatien. Året innan jag åkte träffade jag en ny kvinna. Maria gömde sig hos vår granne Anna och flydde till oss efter att hennes man förföljde henne. Denna dag tänkte jag på Nadja. Jag tänkte att ett par år innan vi skildes och hon stannade, levde i ett värld av mörker. Sist vi sågs var i mitt barndomshem efter att Kristina skickade iväg henne. Nadja var i ett rum för att få vila över natten och jag hörde 2 tonåringar viska med en del skratt. Stundtals störde det min mamma så hon öppnade dörren och sade: "Snälla, var tysta, nu är det tid att sova." Även henne tvingades jag att lämna med ett snabbt farväl. I alla år fortsatte jag tänka på Nadja. Jag tänkte att Nadja och jag någon gång skulle komma närmare varandra. När mitt liv hade lugnat ner sig ringde jag till min mamma. "Var är Nadja? Har du hört något om henne?" frågade jag. Nadja återvände till det barndomshem hon rymde ifrån och jag visste inget mer. Mitt fortsatta liv blev som förr. Dagarna förvirrade mig så att jag ibland glömde bort att jag hade Nadja. Det kanske var så att jag förträngt mitt tidigare liv jag levt med Nadjas mamma. Livet därefter med allt som hände gav mig inget utrymme att tänka på annat än mig själv och den nya familj jag skaffade mig. Idag tror jag att Nadjas mamma tänkte en del. Mitt liv fortsatte och en liten själ långt borta växte och hade blivit stor. Tiden jag lämnade efter det blev endast mitt förflutna tid. Efter bara några år blev jag ensam och bodde i en etta inte långt ifrån den nya familj som jag hade skaffat mig. Det nya familjelivet blev påverkad av en ny kultur i ett land långt borta från mina rötter och till slut släts det livet sönder. Om kvällarna tänkte jag på Nadja. Jag undrade om inte även hon som vuxen skaffat sig en familj. Jag tänkte att kanske hennes liv var annorlunda från det liv jag hade tilldelats. En kväll ringde jag Kristina. I all min ensamhet ville jag tala med Nadja. En bekant röst svarade och även den påminde mig om livet. "Har du Nadja hemma?" frågade jag. "Det är pappa", hörde jag Kristina ropa. "Vänta, jag kommer." Någon svarade. "Nadja, jag är i Sverige." "Oj pappa, vad bra att du ringde. Jag har gått och tänkte på dig varje dag", sade hon. Längtan att träffa henne tyngde. Orden fastnade i strupen och jag hade svårt att säga något mer. Efter en stund sade jag: "Jag är ensam. Maria och jag har gått ifrån varandra för ett par år sedan. Raiko och Johan har eget hem." "Var Raiko? Johan? Vem är de? Vem pratar du om pappa? Vad sade du?" "Men Nadja, du har syskon." "Nadja, jag förklarar en annan gång." Jag ville inte orsaka henne oro på grund av det liv jag levde och jag endast saknade att få träffa henne.
Jag tänkte om jag hade Nadja vid min sida, det barnet jag först skaffade mig. Kunde hon och jag umgås på dagarna? Före jag avslutade samtal och lade på sade jag: Nadja, jag vill att du kommer. Vill du åka till Sverige och stanna hos mig? Här är det bra. Ungdomarna går i skolan och en del jobbar. Människor är snälla. Du kommer att trivas. Nadja, jag fick körkort och jag har en Volvo. När du kommer ska vi åka tillsammans. Vad, pappa? Skrek hon i andra ändan av luren. Mera av min längtan hade kommit för att träffa Nadja. Efter att jag lade på gick jag stampandes runt i hemmet och dividerade pengar för en biljett. Mina dagar tuggade på varandra i all min väntan. Vissa dagar var jag osäker och orolig att Nadjas mamma inte skulle tillåta henne att åka. Jag tänkte inte på att Nadja hade blivit vuxen och nu kunde bestämma själv. Jag tänkte på en del olydiga tonåringar och oroade mig över ifall sociala myndigheter även i Sverige låste in alla dem. Då tänkte jag på min vacklande hälsa och bekymrade mig hur jag skulle ta hand om henne. I allt det där tänkte jag: hon är stor, hon klarar sig själv, jag ska hantera allt det där. Då ringde jag henne och frågade en del. Så småningom blev hon 18 år. För varje dag som kommit bekantade hon sig mer och mer med ungdomar lika gamla som henne. Som ung och nyfiken på allt var hon mest upptagen med egna livet. Jag lyckades hitta en bostad åt henne och vi bodde inte långt ifrån varandra. Min själ fick sig en lättnad att jag hade Nadja. De 2 andra barn, Johan och Raiko, besökte mig aldrig. De brydde sig mest om sin mamma. Även Maria och jag träffades inget, då hon var bitter att jag flyttade ut. Jag hade sökt uppehållstillstånd för Nadja, men migrationsmyndigheterna avslog min ansökan. Efter att jag överklagade och Nadja väntade på ett nytt beslut träffade hon sin första riktiga kärlek. Bröllopsdagen var planerad som Nadja berättade om. Jag tyckte att det var bra sätt att hon fick stanna. Anders var svensk och de var kära i varandra. Han var något äldre och bodde hos sin mamma. Sigrid stöttade dem båda. Så småningom flyttade Anders till Nadja och hon berättade att Anders drack alkohol. 2 år i det förhållande gick snabbt. Nadja blev gravid och väntade sitt första barn. Det blev en pojke och livets plågor smög sig allt närmare Nadja. Hon blev tystlåten så jag knappt kände igen henne. Några år efter skilde de sig och gick fördeligt åt var sitt håll. Anders flyttade ut. Nadja bytte till en lägenhet inte långt från det hem jag hade. Hon besökte mig ibland. Anders fortsatte dricka, mer än tidigare. De gångerna jag besökte staden kunde jag påträffa honom sitta på en parkbänk bland utsatta människor i vår stad. Han fortsatte att leva det livet och allt blev värre så inget gick att rätta till. Efter några år flyttade pojken till farmoder Sigrid och Nadja blev ensam. Patrik växte och när han blev 18 år fick han jobb som ansvarig att ta hand om en restaurang. Badjas liv blev stökigare. Hon gick ut om kvällar och roade sig med jämnåriga kamrater. Trots det lyckades hon öppna en kläderaffär och hade ett jobb som hon trivdes med. Hon sålde dyra exklusiva tjejkläder. Rika kvinnor och män hade kommit för att handla. De män som kommit köpte ett och annat plagg för att överraska sin kvinna där hemma. Nadja och jag träffades allt mindre då jobbet tog mycket av hennes tid. Min diabetes och min redan tidigare dåliga hälsa blev sämre. Jag fick en hjärtinfarkt och fick ta lugnt på dagarna. De gånger jag besökte sjukhus följde Nadja oftast med och jag kände att jag hade någon. På kvällarna skrev jag en del rader som en dagbok. En dag kom Nadja. Hon fick körkort och köpte en bil. Hon kom i en röd Alfa Romeo av nyare årsmodell. Denna dag berättade hon att Seliko besöker henne på hennes jobb. Selikos liv blev roligare när han hade sin kusin Nadja att umgås med. Han bekantade sig även med Nadjas vänner.
När Nadja stängde för dagen ringde hon Selko och de gick ut och roade sig. På ett sådant sätt bekantade sig Selko med Nadjas manliga kamrater som ofta bjöd på ett och annat att dricka. Människor Nadja träffade var rika då hon hade sin affärer för exklusiva kläder. Så småningom träffade Nadja en bankdirektör, ansvarig för över 3 banker. Vår växeltidning skrev om honom då han anklagats för att han tagit i pant en falsk oljemålning för miljonbelopp. Det var inga vackra män hon träffade. När Selko berättade om Wilhelm blev jag chockad. Det var en betydligt äldre man än Nadja och han var rejält överviktig, så Selko undrade vad hon såg i honom. Wilhelm var bara ute efter en sak. Han hade gott om pengar så han köpte sin sällskap och levde lyx. Alla i Växjö visste vem Wilhelm var. Så småningom blev Nadja tillsammans med en ny man. Han var chef på vårt stadshotell. En dag fick jag besök av Selko. Det var inte ofta han kommit, då han märkte att jag varit bitter på honom för att hans pappa behandlade min lilla syster illa. Efter att jag flyttade från min familj och blivit ensam funderade jag kring allt. Jag ångrade att jag i alla år tilldelat skuld till en oskyldigt barn. Denna sena eftermiddag satt Selko och jag i mitt kök. Jag var orolig och berättade om min hälsa. Jag hade fått en andra hjärtinfarkt och oroade mig för att vara hemma själv. Efter att vi suttit ett tag berättade Selko om den nya man Nadja träffade. Det var en lördag och Selko var på väg att träffa Nadja. De skulle ut och roa sig. Han skulle för första gång träffa Uffe och slippa betala inträdet. Stadshotellet vanligen öppnade klockan 8 och nöjesplatsen var välbesökt av människor i vår stad. Efter att Selko lämnade mig och för första gången besökte hotellet blev platsen hans favoritställe att besöka. Denna kväll gjorde Nadjas närvaro Selko till en VIP-gäst. Han fick en visitkort och slapp att betala inträdet. Människor kövade utanför, men Nadja och han tillåtes att komma in före alla. När vid ett annat tillfälle träffades berättade Selko att Nadja och han suttit i ett eget rum, höger om entré med Uffe och en del av hans vänner. De hade serverat dyr dricka i överflöde och alla drack. Även Uffe var rejält överviktig, men snäll. Alla bartendrar i baren visste om Nadjas förhållande, att det aldrig varit svårt för vare sig Selko eller Nadja att beställa dryck först. Selkos och Nadjas festkvällar blev fler, men Nadjas nya förhållande tog slut. Även Patrik besökte mig ibland. För det mesta var han upptagen med egna livet och det jobb han hade att sköta. Vid ett tillfälle berättade han om Anders. Anders har blivit allvarligt sjuk. Patrik berättade att han besöker Anders ofta hos farmor i hennes hus och hjälper dem båda. Anders kunde inte gå längre och det var ett av skälen till att han flyttade till sin mamma. Efter att min familj suddade bort mig helt tänkte jag allt mer på Kristina. Jag tänkte att hennes och min kultur var sig mera lik, men Oölraikås och Johans mammas. Maria flydde sin man från landet utan att de haft barn, till en ny provins i Kroatien för att bo i en stor stad. Efter att vi flyttade till Sverige långt ifrån vår egen kultur dök problemen upp och kärleken försvann. Vi var oense om en del saker i hemmet och det uppstod gräl dagligen. Till sist flyttade jag ut. När jag blev ensam tänkte jag på en del. Jag förbanade mig över mitt förflutna, att inte låtit mig stanna i hemlandet och leva med Nadjas mamma. Ensamheten om kvällarna var värst. Tankarna sattes igång men kretsade mest kring en sak. Jag tänkte kring alla krogar jag besökte i Zagreb om nätterna. Slitna, ensamma män satt på samma plats och drack så min ilska kom fram. Jag var arg, förbannad att ett sådant liv existerade, så pass att jag glömde att jag hade familj. När själen lugnade sig kom jag till insikten att mina kvällar befrämjade dessa vänner men gjorde mig ensam. Först nu lärde jag mig att kvinnor är starka, starkare än vi män, men inte tolererar dem allt. Några dagar efter kom Nadja och besökte mig. Det ena dag var jag utom det vanliga nedstämd, ledsen och hon sa det. Mamma är fortfarande ensam och oroar sig för ålderdomen och det livet hon har kvar.
Nadjas liv förändrades inte och hon fortsatte roa sig om kvällarna. Hon drack alkohol allt mer. Livet hon levde oroade mig. Jag höll mig hemma för det mesta och tankarna som dök upp fortsatte jag lägga på pappret. En morgon besökte jag staden för att gå på apotek. Jag hade kommit iväg något tidigare så jag fick vänta att apoteket skulle öppna. Inne i köpcentret träffade jag på Patrik, svagt knallandes framåt, putandes på en rullstol med Anders. Anders var nedstämd och hade just amputerat ett av sina ben. Nadjas klädaffär var en bit längre bort, men Patrik och Anders ville inte hälsa på Nadja. När Nadja och jag träffades därefter berättade hon att försäljning av dyra kläder minskade rejält. Hennes liv blev fullt av plågor, därför hade hon börjat komma allt mindre. Min ensamhet blev allt större. Jag satt ensam hemma om kvällarna och hälsa har blivit sämre. Sista gång jag och Nadja talades vid på telefon berättade hon att hennes bostad brunnit upp och saker i hemmet förstördes helt. Hon hade inget längre. Oförklarligheter hände oss människor en del då vi minst anade det. Patrik fortsatte jobba dagtid och när han kommit hem hjälpte han sin pappa. Min telefon tystnade och de människor som tidigare hörde av sig ringde inte längre. En dag var jag extra trött och ringde Nadja, men hennes telefon var avstängd. Hela jag darrade av oro. Någon dag senare ringde jag Patrik och frågade om visste något om vart Nadja var, men han hörde inte något från henne. Han berättade att Anders låg på sjukhus och att han besökte honom varje dag. Vid dagarna därefter talades vi berättade han att Anders hade gått bort. Patrik var sårad och ringde inte så mycket efter det. Att inte veta något om Nadja kändes som om någon tagit livet av mig än en gång. Denna dag antecknade jag en del i min dagbok, så mycket jag orkade. Enligt dagordningen var tid för min tablett. Köksluckan ovanför diskbänk var öppen så att jag inte glömde det. Vanligtvis klättrade jag upp för en stol, men denna dag var hela jag svag och mina ben darrade under mig. Halo Raiko, det är Selko. Jag försökte få tag på din pappa och ringde honom. Telefonsignaler hördes, men han svarade inte. När han och jag talades vid för ett par timmar sedan verkade han förvirrad. Det är bäst att du ringer honom. Raiko lovade mig att ringa pappa. Jag bad honom ringa eller åka till hans hem för att se hur det är med Josef, så även jag skulle fått reda på något. Ute var kallt och vinter närmade sig. Jag bestämde mig för att leta upp Nadja. Redan när jag kommit in i köpcentret såg jag att Nadjas affär varit täckt av papper helt på innersidan. Lutandes mot skyltfönstret försökte jag se mellan papper och upptäckte inga kläder, bara en tom lokal. Då gick jag skyndsamt och letade en telefonkiosk och ringde. Jag ringde Nadja, men även denna gång var hennes telefon avstängd. Då ringde jag Raiko på nytt. Raiko, har du ringt pappa? Var du hos honom? Jag ringde flera gånger, men han svarade inte. Jag stod utanför Nadjas affär. Dörren är låst och allt nedlagd helt. Ja, hennes lägenhet har brunnit upp. Mera vet jag inte. Okej, vi kan höras senare. Och snabbt till pappa, se vad pågår. Han är sjuk och det kan ha hänt honom något. Jag ringer igen. Raiko lät mest irriterad att jag ringde. Jag tvivlade på att han skulle åka till pappa. När jag ringde senare berättade han att han ringde på Josefs dörr, men ingen öppnade. Det som jag dagarna efter fått reda på var att någon av Josefs familj kallade på polis och hyresvärden öppnade dörren. Polisen påträffade Josef livlös i köket.
Trots att jag frågade om dagen för begravning och tiden där den skulle vara, verkade ingen veta något. Senare berättade Raiko att ingen hade varit på hans begravning för familjemedlemmar ansåg att han inte längre tillhörde hans familj. Jag blev så upprörd att jag aldrig ringde någon av dem igen. Även Patrik och jag träffades inte heller något mer efter att Josef gick bort. Nadja var spårlöst försvunnen så jag inte kunde meddela henne om det som hände hennes pappa. Att Nadja var försvunnen gjorde mig övergiven och ensam. Josefs familj visade ingen medlidande för det som hände. Det hände att jag stötte på Raiko på stan, men han verkade alltid ha bråttom någonstans. Mitt liv blev tråkigt för att inte hade Nadja att umgås med. Det fortsatta livet tog mig genom mängd av elände då jag letade en plats för att övernatta. En dag när jag besökte en kyrklig plats för utsatt folk i vår stad satte jag mig med min dator och en kopp kaffe. Jag fortsatte att skriva på min biografi. Min telefon ringde. Kyrkoförvaltningen förklarade att Josefs grav var övergiven och att ingen hade varit och tagit hand om den. Gravavgiften var inte betald på åratal. Jag var ilsken över livet och en del människor som endast brydde sig om sig själva. Då tänkte jag på Nadja för att om jag hade hittat henne skulle hon tagit hand om graven, men även fått veta att Josef hade blivit ensam i det nya livet. Kort efter ringde jag kyrkoförvaltningen och bad dem att inte röra graven. I mitt huvud räknade jag och dividerade pengar så att jag framöver skulle kunna klara av det egna livet. Till sist sade jag till kyrkoförvaltningen att jag betalar allt och kommer snart. Innan jag lade på sade kvinnan att hon först måste få godkännande från Josefs familj så att gravplatsen skulle skrivas över. Samma dag åkte jag och betalade. Jag tilldelades ansvar för att sköta gravplatsen. När jag besökte graven kom sorgen. Jag blev ledsen när jag inte såg några blommor. Ogräs hade samlats och täckte över gräset. Då åkte jag och köpte blommor och en vacker lykta med ett ljus i. Josefs nya hem dekorerade jag helt och på ett ofattbart sätt så lyckades jag med allt. En helg besökte jag kyrkogården. Det lyste överallt. Även Josefs grav fick ett ljus. Jag stannade inte längre och innan jag gick sade jag något till honom. Att besöka graven gav mig ro, men jag fick även träffa någon. När jag därefter vid någon tillfälle besökte staden påträffade jag Maria. Jag kunde inte låta bli att fråga varför ingen ville betala graven. Även hon sade att Josef inte längre tillhörde deras familj. Hon bortförklarade att hon inte hade råd. Då tänkte jag på Raikos lön som är utöver den lön människor vanligen har, att den bör räcka även för att betala. Det var sista gången jag talade med någon av dem. Jag fortsatte att besöka graven och vid detta tillfälle tänkte jag som inte har ett hem, men Josef har det nu. Dag in och dag ut besökte jag gravplatsen och vid ett tillfälle ville jag berätta för Josef något för att göra honom glad. Jag mindes vackra souvenirer som schackbrädor han gjorde, i röda och vita färger. Det var Josefs hobby men påminde honom även om saknaden för att Kroatien någon gång skulle vara en självständig stat. Kriget i forna Jugoslavien var igång, men närmade sig ett slut och Kroatien blev befriad. Före jag gick sade jag: Josef, ditt land är nu fri och tänkte, hade du stannat skulle du vara nära din syster och Kristina skulle besöka dig. I 10 år besökte jag graven, men mest på sena eftermiddagar. Hans hem lyste om kvällarna under stjärnorna. Jag ordnade med mitt sociala liv så att även jag hade ett hem. Besöket vid graven väckte många tankar kring mitt förflutna.
Jag tänkte på min mamma som var långt borta och att jag inte lika ofta kommit och tände ljus till henne. En dag mindes jag dagen när pappa försökte bortröva mamma från mormors hem och Josef försvarade henne. Jag tänkte, jag gjorde rätt, att jag betalade gravavgiften. Maria och Josef fick 2 fina pojkar som allt mer var sig lika Josef. Ju äldre den blev desto mera syntes deras runda ansikte som Maria omfamnade dagligen. Då tänkte jag på egna livsöde och mina 4 pojkar. Skillnaden var att de föddes i sitt egna land av sin svenska mamma. För mig har språket hemma haft en viss betydelse. När problem i hemmet uppstod försökte vi lösa det på ett språk som jag inte behärskade helt. Det slapp Josef inom sin familj. Maria och han är från ett och samma land. Livet han och jag levde hos mormor var annorlunda. Att ändra på så mycket i ett nytt land med annorlunda kultur och syn på livet visade sig endast vara en häxjakt efter pengar att betala räkningar. Båda föräldrarna tvingades jobba för att nå upp till viss standard. I mormors hus tänkte vi aldrig på pengar och mormor hade råd till det mesta nödvändiga. Jag gick i skolan och drömde aldrig att jag någon gång skulle ha bil. Vem brydde sig om sådant? Mormor brydde sig mest om att ha värme i huset för kommande dag. På dagarna åt vi något enkelt och jag hade aldrig ätit räkor. Ibland fick jag frukt av mormor som jag delade med andra barn. Mormor hade en svartvit tv med 2 program att titta på. Ibland besökte hon någon av våra grannar men ringde aldrig före. Stina som bodde ensam mitt emot mormors hem vinkade mormor in till sitt på en kopp kaffe och när mormor var sjuk åkte hon till närmaste lasarett. En dag satt jag hemma. Dagen innan besökte jag Josef. Jag tände ett litet ljus och den skulle lysa åtminstone någon timme efter att jag hade gått. Även denna dag ringde en okänt nummer så jag tänkte på Nadja. Kyrkoförvaltningen ringde och jag oroade mig för gravplatsen. Gravplatsen var betald och jag tänkte, vad vill den nu? Rängel, gravstenen lutar lite grann. Den måste rätas till. Gör du det? Eller ska vi göra det åt dig? Sade samma kvinna. Flera gånger förklarade hon att den måste rätas till. Till sist sade hon, om kyrkoförvaltningen gör det kommer det att kosta 3000 kronor eller mera. Då tänkte jag, men den har inte lutat i alla år. Plötsligen ställdes jag för min stora utmaning, för några pengar hade jag inte. Jag oroade mig att Josef skulle bli av med sitt hem. Före jag slutade tala sade jag kan välta gravstenen så att den ligger nere på marken. Någon dag efter ringde samma kvinna igen. Rängel, vi kan inte lägga mer stenen på marken på denna plats, för ingen har det så. Jag märkte att även på denna plats fick inget och ingen vara annorlunda. I några dagar levde jag med skräck att Josef skulle fråntas sitt hem. Det tvingade mig att på nytt tänka på Nadja. Jag tänkte ifall jag hittade henne skulle hon betala kyrkoförvaltningen. Framöver räknade jag pengarna, men denna gång räckte de inte till. Mina nya skulder hade tillkommit och staten tog mycket av min pension varje månad. Kvinnan erbjöd mig att betala i 3 omgångar och om jag inte gjorde så skulle graven tas bort. Egentligen var det inget stort jobb att ett par centimetrar skulle rättas till, men jag hade fått artros med värk i hela kroppen så jag klarade inte av att göra det. Då tänkte jag, det måste dem som sköter gravplatsen orsakat detta själva när de kört traktor och klippte gräs. Vad jag än tänkte så hade jag inga bevis. Inte heller hade jag orkat stå emot kyrkoförvaltningens alla materialistiska tankar. Jag tänkte, hade jag alla gånger stannat längre eller kanske övernattat, då skulle jag haft bevis att något förstörde hans hem. Före vi slutade tala sade jag ger upp, jag har inte möjlighet att betala. Därefter besökte jag inte mera gravplatsen ifall Josefs hem förstördes. Nu hade jag ingen att besöka och äcklade mig över det land jag en gång glade mig komma att allt dividerades i pengar. Mitt framtida liv blev mera ensamt och dystrare. Allt mera började jag tycka illa om människor och slutade umgås med någon. För det mesta var jag hemma, men på förmiddagar besökte jag samma kyrkliga plats för utsatta människor.
Det var länge sedan jag besökte platsen då jag var portad i ett par månader, men jag kom inte på 10 år. Platsen var händelserik och en del skandaler hade inträffat. Då skrev jag om det och det var anledningen att jag inte fick komma. Nu när det hade gått 10 år och min ensamhet blivit större tvingades jag komma på nytt och besöka platsen. Samma personal jobbade och jag välkomnades tillbaka. För det mesta satt jag i ett hörn för mig själv. Jag valde att sitta i en soffa då jag inte kunde sitta på vanliga stolar på grund av min ischias. Allt mer märkte jag att personalen nonchalerade mina besök. Lika slitna och utsatta män och kvinnor kom ut på morgnarna och samma personal jobbade. Nu verkade personalen minst lika lite brydde sig om de utsatta. Då tänkte jag, hade de brytt sig om de människorna skulle inte samma ansikte efter 10 år varit på samma plats. För det mesta satt jag med min laptop i min famn och hade min dataskärm att gömma mig bakom då obehaglig personal cirklade runt. Ibland upptäckte jag att någon i personalen tittade mot mig halvt gömd bakom en dörr. Vid ett av tillfällena lämnade jag platsen att ta mig en cigarett utanför. Jag mötte en ukrainsk trevlig kvinna som oavlönad jobbade i köket. Även hon var ute för att ta en cigarett. Vi bekantade oss och hon bjöd mig senare på kvällen att komma på deras fest. När vi sedan gick in såg jag henne stå innanför öppna köksdörren och talade med en i personalen. Stundtals tittade hon med blicken emot mig att jag genast misstänkte att de talade något om mig. Senare när jag besökte festplatsen som ukrainare anordnat hade kvinnan nonchalerat mig helt som att hon drar sig undan. Jag var berörd och lämnade platsen. När jag besökte kyrkplatsen på morgnarna därefter avbröt jag att skriva för att ta en psykisk andetag eller en cigarett. Egentligen ville jag komma ifrån kyrkans påtvingade stund då alla i det rum vi satt fick be till Gud. Jag tyckte att var en av oss människor, oavsett religiös tillhörighet, fick bestämma om de vill be för att få sig en kopp kaffe. Jag märkte att personalen följde varje av mina steg, vart än jag förflyttade mig. Vid ett av tillfällen när jag besökte samma kyrkliga plats tittade jag ut genom fönstret och såg en utsatt kvinna ligga i gräset. Då låtsats jag tagit kort och en kvinna med utländskt ursprung var snabbt bakom mig. Jag fick mig en tillsägelse att inte fick ta kort och kvinna hotade mig att ta ifrån mig min telefon. Denna gång ville jag endast få någon i personalen att reagera. När jag samma dag senare googlade upptäckte jag att man fick filma på allmän plats även om inte människa visste om det. Denna dag blev jag portad på nytt, trots att all kyrklig ideal bygger på förlåtelse. Till sist hade jag bara att konstatera att en del människor inte hade empati för andra och endast vill skapa sig sympatier hos de mäktiga i vårt land. Kyrkan gjorde mig ensam ännu en gång och tog ifrån mig den gratis kaffe som jag i åratal betalat via skatteavdrag från mitt arbete. Allmer tänkte jag på livet jag hade kvar och ifall jag någon gång kommer att ha en plats för att vila. Med Josefs grav räknade jag med vara nära mina barn och att de skulle haft en plats att besöka. Till sist tröstade jag mig, men de hörde ändå aldrig av sig. Jag fortsatte förtränga en del saker och vid detta tillfälle tänkte, vem bryr sig, vart än vi hamnar? Det hade gått ett antal år och jag besökte staden att gå på apotek. Det var en helg och stressiga stadsborna girade in och ut från olika affärer. Jag ville ensast komma hem då jag denna gång inte påträffade någon av dem jag kände. På andra sidan vägen såg jag en vacker kvinna klädd i en lång päls. Hon var i sällskap med en annan kvinna och lik Nadja. Affärer inne i flanören hade öppnat men inte apotek. Nadjas affär var en blomsteraffär. Utanför doftade blommor, men jag kände avsmak att passera platsen. Denna dag besökte jag apotek, men min utflykt var rätt kort. På eftermiddagen besökte jag City Gross för en kopp kaffe. Platsen var bra för ensamma pensionärer. Även jag ville ta mig något billigt fick, men kom mest för att träffa någon. Jag träffade Erik och han berättade delar av sin långa liv. Han hade i 90 år samlat mängd av erfarenheter på en hög. Denna dag kom Patrik för att handla. Han hade förändrats under åren som gått.
Tiden förändrar oss människor och den lämnade inte honom heller oberörd. Han var i sällskap med en kvinna. Hon gick in i affären och Patrik stannade för att prata med mig under tiden. Kan berättade att han skaffat familj och hade 2 barn. Medan han väntade på sin kvinna frågade jag om han visste något om Nadja. Flera gånger om försökte jag fråga honom, men han låtsas inte höra och pratade om något annat. Till sist sade han: hon är i Amerika. Jag förvarnades höra att Nadja åkte till Amerika och att han visste var hon var. Han berättade att han besökte henne. Hon bor i New York, sade han. Därefter poängterade han att hon hade det bra, jobbade som flygvärdinna och han undvek prata mera om mamma. Jag försökte få reda på mera och enda han berättade var att hon var i Växjö, vände och åkte tillbaka. Vi skildes åt och när han lämnade mig tänkte jag på den kvinna jag såg, bara någon månad innan. Vi träffades inget efter, bara enstaka gång ifall han var och handlade. Jag hade slutat att besöka restauranger och krogar då jag märkte att en del människor från andra länder jag träffat hade redan gått bort. Många slet i tunga industrier att deras kroppar inte orkade med hela vägen ut. Någon av dem hann flytta innan, till sitt land. Ännu en gång träffade jag Patrik och han berättade att han var i New York letade efter mamma men att han inte hittade henne. Innan vi skildes åt nämnde han att hon kan ha flyttat till Kroatien. Då kom min längtan att återvända, att jag skulle vara med mamma.